I den här uppgiften så ska jag använda de olika kvadreringsreglerna. och Hädanefter så kommer jag att hänvisa till något som heter första och andra kvadreringsregeln. Och jag ska ta och skriva upp dem. Den här första kvadreringsregeln. Det är om jag har två stycken, eller om jag har ett binom A plus B i kvadrat. Då blir resultatet av det här A i kvadrat. Plus två stycken AB plus B i kvadrat. Och den andra kvadreringsregeln. Ser ut så här då. Då har jag a minus b i kvadrat. Och Då blir resultatet a i kvadrat men nu är det med ett minustecken. 2ab b plus b i kvadrat. Och I första fallet då så är det den första kvadreringsregeln. Alltså ska jag ta första termen i kvadrat. Så jag får a i kvadrat. Sedan ska jag ta a gånger fem gånger två. Som då blir 10 stycken a. A gånger 5 blir 5A gånger 2 blir 10A. Och så Sen så lägger jag på 5 i kvadrat som är 25. Så Där är resultatet i A. I B så är det andra kvadreringsregeln som gäller. Och Där är första termen i kvadrat, alltså x i kvadrat. Sedan är det 8 multiplicerat med eh, x. så Det blir minus 8x här. Gånger 2 så blir det minus 16x. Här. Och sen här. Minus 8 i kvadrat blir plus 64. I C så är det första kvadreringsregeln som gäller. Men här har ju första termen blivit 3x. Så då är det hela 3x som ska kvadreras. Så då blir det 3 i kvadrat som är 9 och x i kvadrat. På det där sättet. Kom ihåg att både kvadrera siffran och det här xet. Annars blir det fel. Sedan då har vi mittentermen. Eftersom det är ett plustecken där blir det ett plustecken där. 3 gånger 4 det är 12. 12 gånger 2 det är 24. Sedan har vi x gånger y. 24xy. Sedan har jag 4y i kvadrat. 4 i kvadrat det är 16 plus 16. Och y i kvadrat blir y. I, kvadrat. Så där. Och I sista D då då har vi en negativ minus 0,5. där, Så det blir andra kvadreringsregeln som gäller där. Så först får jag A i kvadrat. Så där. Sedan får jag A multiplicerat med minus 0,5B. Så det blir minus 0,5AB gånger 2. Det blir minus AB. Så där. 0,5 gånger 2 är ju 1 och sedan då så får vi plustecken. Sen har vi 0,5 i kvadrat. och 0,5 i kvadrat det är detsamma som 0,25. Och sen har vi b i kvadrat. kvadrat. så Där har vi d-uppgiften.